Kaya skal ti tapones tanu do. Instruktionen här är att vi skulle leta efter K och M. Och sen vi skulle rita den. Dom, menade jag. Och sen vi letar efter skärningspunkten. Okej? Så innan det så skriver jag här igen. I är lika med. Kx är där med M. K är den bredvid X. Och M är det som har ingen X. Så har vi här. För A där. Så har vi K är lika med. Det finns ett där, så har vi ett genom ett där. Då skriver jag på det sättet. Ni kommer att se sen varför. Särskilt i B. Då har jag, om jag går, den här betyder att jag ska gå åt höger en gång. Och sen går jag upp ett steg då. Okay? Och M ser vi ingen, det betyder det noll. Alltså det går genom origo, eller den heter proportionellt. Linje. Okay. Och den andra har vi B nu då. K är lika med 0,5. Jag skriver en halv istället. Det betyder det här att jag ska två steg åt höger. Och sen ett steg uppåt betyder det. Och då börjar vi i axeln när det är 3. Okej. Okay. Vi ska ta fram graf. Nu då, som vi kan rita. Då har vi den här då. Vi börjar mot origo. I origo, inte mot origo. I origo. Och sen varje steg åt höger. Går jag upp en gång. Så. Det räcker med 3. Och sen den andra. Jag börjar med 3. Och den skulle... två steg åt höger och sen går jag upp en gång. Så ser det ut så. Okej? Okay? Då räcker det. Och sen då sätter jag en linje där och linje där. Och sen ser ni att de har träffats i den här punkten. Den punkten. Kallar vi G-punkter. Och det är ju 6 och 6. Då deras skärningspunkt är 6 och 6.